baa sameynaya minkadani 1 2 3 abo lugaha dhulka dhig marka dambe marka meesha tagtid ma suuraysaa ha iso No. I think my dad's gonna. هيا Aku pas tanda anak stage ya. Oke, ani kali mungkin. Ada ya saya. هيا Picture die قاعدة هذا اللي يصدق picture die قاعدة واو وحنا أنا كنت تصفريني أبو حاجة سماه حاجة سماه أكو أركي يا أبي قادوا عفنا فحوي ماله Wait there.
på igen. Nej, det är inte det. Och där är det på. Alla, ett här. Åh, vad gammal hon är. Vad är det för med det? Alltså, wait. Kommer det med din... Wissamin is the name that did the park. It's the name that did the park. It's the names of people that did the park. They died. They didn't die. Står det? Tre. Mamma, jag är farligt. Det är inte farligt för mig.